vad fan. Vad är klockan ens? Fy fan vad du ser ut alltså. Jag är bakfull. Hur är det? Jag är bakis. Konstigt, det är hur mycket du drack igår. Du glömde din tröja där på golvet. Ja. Mm. Tog du några bilder igår eller? När drog du? Ingen aning. Någon gång. Ni alla hade ju redan dragit och Tagge hade ju somnat där uppe. Mm. Men du? Ja? Har det hänt någonting? Kan jag prata med dig? Nej, det har inte hänt någonting.